Ja, då ska vi gå vidare här under eftermiddagen efter pausen. Vi har ett antal intressanta bolag som kommer upp på scen här de närmsta timmarna. Först ut är New Wave och idag presenteras det av Stefan Persson som är vd för dotterbolaget Croft. Välkommen, kör igång! Stort tack, kul att vara här. Stefan Persson heter jag och jag är alltså vd för Croft som är ett helägt dotterbolag till New Wave Group. Och ansvarar då för den globala utvecklingen av varumärket Croft. Sitter i vanliga fall i Borås och är här i Göteborg idag för att träffa er. Extra skoj. Hörrni, vad är New Wave då? Ja, vi är ju en tillväxtkoncern som skapar, förvärvar och utvecklar varumärken. Vi bör ha en tillväxt någonstans på 10-20% och en marginal på EBIT på 15%. Och vi bör ha soliditet på 30%. Det är de uttalade målen från koncernen. Vi finns idag i ungefär 17 länder med helägda dotterbolag och har tillverkning och kontor ute i Asien. Korthet, det här är sista december 2022. 13,7 miljarder i börsvärde, en årlig försäljning på 8,8 miljarder och en EBIT-marginal på 17%. Soliditet på 54% och en tillväxt förra året på en bit över 30%. Så ni hör, vi slår våra uppsatta mål. Det kan man undra, är de då för lågt satta? Ja, vi får väl se. Vi släpper ju en rapport imorgon så vi får se vad som händer. Vi är då i tre stycken olika rörelsesegment. Företag, ett företag ska köpa t-shirtar för man ska på ett event. Eller ett vårdbolag behöver ha en sweatshirt för sina anställda. Sport och fritid, där jag då sorterar på Craft, men även varumärket Cutter & Buck, Ahead eller nyligen förvärvade Tenson. Och sen gåvor och heminredning med kanske Kosta Boda och Orrefors som är mest kända. Hur hänger allting ihop då? Det känns lite otydligt. Vad är egentligen New Wave? Ja, men det är allt det här. Det är allt ifrån en bläckpenna till kristallglas, till en handduk eller en t-shirt. Allt det här är paketerat utifrån behov. Behov från våra kunder som kan vara företag eller föreningar, men med en och samma leverantör. Så ta ett exempel. Hammarby IF spelade igår en match mot Häcken som de vann damerna på Tele2 Arena. Och det var ju härligt för Hammarby skull i alla fall. Och tittar man då på hur det kan se ut i verkligheten så ser det ut så här för Hammarby. Med en och samma leverantör får de allt det här. Från matchkläder, träningskläder, hela vägen till kaffet och till ölen. Det betyder att ska man byta ut Craft och New Wave som leverantör och ta Nike istället, så behöver man en rackarns massa fler leverantörer. Vi löser allt på en och samma gång. Och de här varumärkena säljs sen i två olika försäljningskanaler. Retail, det kan vara Servera, Intersport eller XXL. Eller i profilhandeln, det som är B2B-försäljning. Ni som företagare kan köpa en julklapp till anställda eller en t-shirt till ett event. Det gör oss ganska unika att vi kan sälja samma produkt på två olika kanaler. Det är lite det fiffiga med New Waves hela affärsidé. Många sa till mig, Craft ska inte finnas inom profilhandeln för det kommer förstöra varumärket. Jag tror inte det. Idag snurrar vi 2 miljarder och är lönsammare än hela koncernen som helhet. I procent alltså, inte i pengar. Det här driver lager och det här är en ständig fråga. New Wave, ni har så mycket lager. Och det driver lager att ha den här typen av produkter. De här produkterna ligger på lager för de är riskfria. Den här fleecetröjan eller den här t-shirten kommer se likadan ut om 3-4 år. Så vi kan ha den på lager. Men ni som företagare vill ha presenten eller eran t-shirt levererad samma dag eller dagen efter. Ni vill inte ha julklappar levererade i februari utan snarare i december. Och då måste man ha lager från extra smål till dam till 5XL på här. Det driver lager, det vet ni va?
47% kommer från företag, 43% från sport och fritid, 10% från gåvor och heminredning. Vi är en decentraliserad organisation med extremt mycket entreprenörskap. Inte minst för han på toppen, Torsten Jansson själv, som är en superentreprenör och en härlig chef att jobba med. För han ger ut extremt mycket förtroende. Så vi jobbar decentraliserat med entreprenörskapet. Synergin i koncernen med inköp och lager, logistik, marknad. Och sen säljer vi de här i två stycken kanaler. Profil och detalj. Jobbar idag som jag sa i Asien med olika typer av tillverkning. Shanghai, Ho Chi Minh, Bangalore, Dhaka och nu senast även i Egypten. Då tänker ni, jaha, varför Egypten? Ja, det kommer för att det finns tullfria länder. Och Egypten är ett sånt land där det är tullfritt till Nordamerika. Men också att det är mycket kortare avstånd från Egypten till Europa än det är från Kina till Europa. Vad hittar vi på då i vår koncern? Vi har ju så många olika saker, så det finns ju alltid någonting att ta upp. Vi förvärvade BTC. Det är Storbritanniens tredje största profilgrossist. En omsättning på nästan 60 miljoner pund. UK har varit en liten vit fläck på New Wave-kartan och viktigt för oss att ta andelar där. Det gjorde vi för ett år sedan och de är nu igång fullt ut i New Wave-flagg. Vi förvärvade även Tenson för ett par månader sedan. För den lilla netta summan av en krona. Och det påminner ju kanske om när vi förvärvade Kraft 1996. Också det för en krona. Och ja, svaret på detta är att vi tänker göra samma resa. Vi ska inte stå kvar och stampa. Kraft tog några år, men idag snurrar vi över 2 miljarder. Tenson ska bli outdoor-varumärket som vi så länge har letat efter i vår koncern. Så det är vi glada för. Katrin Back är nu titelsponsor för Svenska Golfförbundet, eller Golftouren. Kraft syns än mer. Ikväll vet ni vad, Blåvitt möter AIK. Och Blåvitt sponsras utav Kraft. Vi hoppas de hänger kvar i Allsvenskan. Nu när Gais kommer upp, det hade varit lite snullet som man säger här att åka ut då, samtidigt som Gais går upp. Men vi syns och hoppas ni ser oss på tvn på Allsjöns olika aktiviteter. Det här med klubb och teamwear är snart Krafts största kategori. Med tillväxt på över 30-40% varje år. Där vi tar stora andelar. Kraft lanserar skor 2017. Nu finns vi över 60 länder med skor. Skor är den största kategorin inom sport retail. Det här är en gigantisk potential. Vi möter tuff konkurrens. Vi möter sådana som Nike och Adidas och Hoka och On Running. Men de började också någon gång. On Running fanns inte för 10 år sedan. Hoka fanns inte för 15 år sedan och idag Europas största varumärke på skor. Jag hoppas att vi kan vara där en vacker dag. För skorna är bra och får extremt mycket uppmärksamhet. På Kosta Boda Orrefors. Jättemycket roliga, trevliga aktiviteter. Vi jobbar med Acne Studios. Vi har gjort grejer ihop med Elvis, en gitarr. Och med Sneakers & Staff. Som är en av världens häftigaste sneakersbutiker. Som ligger på Södermalm i Stockholm. Och även butik i Los Angeles och New York. För er som gick in i New Wave 1997, när Torsten noterade New Wave, har gjort en ganska häftig resa ihop med oss. Omsättningen då var ganska blygsam. Och den är nu någonstans 8,8 miljarder då, 2022. Och ett resultat som har gått åt rätt håll, kan man lugnt säga. Q2-rapporten är det enda jag kan kommentera idag. Imorgon släpps vår rapport för Q3. Fortsatt tillväxt. Fortsatt hög resultat. Tittar man på Torstens vd-ord så är tillväxten 14% i ganska tufft klimat. Valuta förvärv, ja, vi lägger mer energi på förvärv så det är skönt att det också växer. Men vi tar marknadsandelar. Vi har god kassa. Vi kan vara en bra leverantör till våra kunder. När det blåser snålt, det är då vi ska ta ännu mer andelar. All time high på nettoomsättning och resultat igen. God kostnadskontroll och rörelsemarginal som fortfarande då i Q2 är över de där 15% som vi har sagt.
Januari till juni ökar vi med 17%, 15,3% i rörelsemarginal. Rullande helår visar vi då 17% i rörelsemarginal. Vad tror du om framtiden då? Nej, men jag sa det innan. Vi har en stark balansräkning. Väldigt stark balansräkning. Vi fortsätter ta marknadsandelar. Tuffare klimat här ute, absolut. Men vi lägger oss inte ner och dör för det. Vi tar mer andelar. Och vi fortsätter titta på förvärv. Vi har gjort 2 förvärv på 1 års tid. Innan dess tog det nästan 10 års tid. Men värderingen har varit på tok för hög. Nu ser vi att värderingarna kommer ner på en mycket, mycket rimligare nivå med tanke på ränteläget. Och hypen som har varit kring e-handel etc. Det har gått ur den bubblan. Så håll ögonen öppna. Vi tittar på mer förvärv framåt. Med det säger jag stort tack och dags för lite frågor. Tack. Stort tack. Stort tack, Stefan. Har ni några frågor till Stefan så får ni väldigt gärna skicka in dem, så tar jag upp det här på scenen. Jag tänkte på en sån här fråga som jag tycker alltid är återkommande mer i att ni alltid växer och så tar ni marknadsandelar. Men hur stor del av marknaden har ni tagit nu egentligen? Alldeles för liten, för det finns ju mer att göra onekligen. Så att, nej, men i Sverige ska jag säga att vi har en ganska stor marknadsandel. Nordamerika är ju vår största marknad. Men Sverige har vi en stor marknadsandel. Så går vi ner här så visst. Men det finns så otroligt mycket mer att göra på resten av kontinenterna och länderna. Så att vi har bra mycket kvar. Så i Sverige har vi en rejäl andel. Men utöver det tycker jag är för litet. Jag tänkte på det här förvärvet av Tenson då, att ni går in på outdoor och ni fick det gratis får man väl säga. Är det mycket att städa där? Ska man förvänta sig det framöver? Jag vet när ni köpte Costa Boda till exempel. Det blev ju... Ja, nej, det är ju så pass, det borde ganska litet, så det är ju inte något jätteförvärv vi gjort. Om man tittar på omsättningsmässigt så ligger det ungefär på 100 miljoner omsättning idag, lite där till. Så att, nej, det ska vi inte förvänta oss. Däremot ska vi förvänta oss att vi kommer satsa hårt på att få Tenson att bli ett riktigt outdoor-märke. Det förs diskussioner om att ska Craft ta det steget också, men nej, någonstans har vi gränsen dragits där vi underställt att längre mer mot outdoor går vi inte, utan vi håller oss till sporten. Och det här blir nu vår satsning. Torsten har ju sagt det länge om att göra en satsning mot outdoor. Sen är ju det ett spännande förvärv, för vi kan lätt stoppa in det i vår miljö. Kan lätt stoppa in det i vår distributionsapparat, men framförallt kan man också få in det här på profilsidan som har både profilprodukterna och retail, precis som jag sa innan, samma typ av produkter som säljs då i 2 kanaler, vilket man inte gjort tidigare på Tenson. Jag tänkte du hade en väldigt bra liksom, vad ska man säga, schematisk bild över alla era produkter när du tog upp en fotbollsmatch och alla delar. Jag tror många som har följt er under många år har höjt lite på ögonbrynen när ni har gjort vissa förvärv och gått in på nya vertikaler. Vad finns det egentligen kvar där i vertikaler om man tänker nu att ni lyckas med outdoor? Ja, men jag tror det finns mycket mer. Alltså, allting bygger ju på att vi vill ju vara ett maskineri när det kommer till rent logistik. Att vi skulle kunna fylla våra outdoor-store, våra lager med liksom mat till exempel. För det sätts jättemycket mat i profilhandeln när det kommer till julklappar mot jul och så här. Där är vi inte än, då krävs ju kyllager. Så här. Men bara ett exempel på, så att egentligen finns det ju inga hämningar på vad vi kan fylla i det där egentligen. Nej. Bara så länge det fungerar i vår apparat, det ska fungera att lager håller på samma sätt. Och att vi ska sälja det i profilhandeln och inom retail. Så det kan ju såklart fyllas på med mer. Och vi är ganska duktiga på att antingen då, förlåt, utveckla varumärken själva eller även då förvärva. Just det, men ni vill få ut synergin på säljsidan egentligen alltid. Det är, ja. Där, det, är det som är liksom den röda tråden. Precis, och sen är logistiken egentligen motorn bakom sourcingen och logistiken som gör att vi fort kan få ut det till kund. Mm. Vi har fått en fråga från publiken som jag tänker vi kan ta upp. Hur står sig Tenson mot konkurrenter då, som Fjällräven, Haglöfs och allt vad det finns? Jag tror bara att det är smickrande att jämföras mot Fjällräven här nu. Det är väl fint, så jag tror att de lever väldigt i eget liv. Det är fortfarande ett litet bolag. Mm. Det är en 50-årig historia som är häftig, som är ett svenskt varumärke från början. Så potentialen finns där. Craft var heller inte upp och slogs mot Nike 96. Men det gör vi idag. Vi går upp head to head mot Nike i vissa kategorier. Så att jag tror att potentialen är stor. Men vi är ju inte där idag. Nej.
Jag tänkte på en sån här sak som har varit på många läppar det senaste året var ju liksom problem med leveranskedja, liksom kostnadsinflation och sådär. Hur har det påverkat New Wave? Nej, men vi blir ju vinnare lite titt som tätt, för att investerare klagar på att vi har för mycket lager och det tynger vår balansräkning. Men i de perioder och det är lite svårt att få tag på varor, då är vi ju vinnare, va? Så att i pandemin så var vi ju en otrolig vinnare med tanke på att vi hade mycket lager. Så att det är ju så, när man bygger lager som vi gör så kan man också komma över de här topparna på så vis. Ja, kostnadskontroll har vi, så att den är inte så nervös för. Liksom. Så att, vi har ju klarat oss väldigt bra under den här perioden. Jag tänker en stor fråga som väl vi alla blir förbannade på är ju svenska kronan. Ja. Egentligen, hur påverkar det New Wave med att vi har svag... Ja, det såg ni, tror jag, innan, att det påverkar oss att vi har en tillväxt i valuta, såklart. Vi säljer med väldigt mycket utanför SEK. Mm. Man ska med sig att vi köper i dollar. Mm. Det påverkar de svenska inköpen. Men att köpa i dollar mot euro eller köpa mot dollar i dollar i USA har ingen betydelse. Så att vi har ju faktiskt stärkt vår försäljning med tanke på att vi har en hel del valutavinster. Sen ska man också med sig att om valutan går upp och då går också lagren upp, med tanke på att man då ska värdera lagren i SEK och inte då i lokal valuta. Mm. Om man tänker lite grann ur ett konkurrensperspektiv, vad ser du för liksom aktivitet där? Finns det några liknande bolag som er egentligen? Eller är de väldigt spetsiga på någon produkt, typ som Nike, de tillverkar ju inte glas och så, tänker jag. Nej, men det finns ju ingen riktig benchmark. Det är ju ibland, tror jag, utmaningen med New Wave är att vem ska man jämföra New Wave med? Ibland har jag sett en jämförelse med oss retailbolag som H&M eller Zara, och det är helt fel, för vi driver ju inte butiker. Vi kan jämföra Craft, kanske den delen av omsättningen, gentemot ett bolag som Nike, Adidas eller Under Armour, absolut. Men det spektrat som vi har, det finns ju rena konkurrenter till oss i USA eller på kontinenten i Europa som gör profilprodukter, men inte som är likadana. Så att ett rent börsnoterat bolag som är likadant som oss, nej, det tror jag inte vi kan jämföra oss mot. Nej, jag förstår. Du tog upp lite grann ett förvärv som ni hade gjort i Storbritannien. Ja. Och att det var lite vit fläck för er. Ja. Finns det fler sådana vita fläckar, tycker ni, som är stora ekonomier där liksom New Wave inte har lyckats riktigt? Ja. Kanada var en sån liten vit fläck där vi satsade och det går otroligt bra. Vi ser att Australien är en sån vit fläck. Vi ser att det finns ju såklart i Sydamerika, Latinamerika och i Asien också. Det finns delar av Östeuropa som fortfarande är vita fläckar. Så att jag skulle säga att det är nog mer vita fläckar på kartan än det är liksom andra fläckar. Så att det finns nog bara potential. Krävs det en stor liksom, finns det, jag antar att det finns någon BNP-förklaring här. Det måste vara en viss storlek på en marknad för att den ska vara intressant för er, eller? Både och. Vi gick in på Island här för några år sedan och gjorde det väldigt väl. Det är också så att ibland, tittar man på till exempel varumärket Craft och som ett exempel, så är Finland en jättestark marknad. För det är ett land som kanske väldigt många andra varumärken, Nike, Adidas och Puma, kanske väljer att lämna, för det är så litet. Så vi ställer oss inte blinda bara på att det ska vara en viss BNP eller ett visst antal invånare. För oss är det att hitta, okej, hur ser konkurrenterna ut och var kan vi göra på marknaden? Så att Norge för oss är ett jättestort land. Sett per capita så är det ett jätteland för oss. Men det är inget stort land kanske i vanliga fall. Så att, nej, det finns väl olika taktiker där. Ja, nej, liksom ingen, det finns inte någon, liksom, det här är New Wave-modellen helt enkelt. Utan ja, New Wave-modellen är nog att vi är lokala. Vi har en lokal organisation, lokala lager, talar lokalt språk. Vi tror inte att man kan ta över världen från ett svenskt huvudkontor, utan vi ska finnas på plats i landet. Sen om landet är stort som Österrike eller stort som UK har helt ingen betydelse. Utan någonstans får vi se på potentialen i landet då. Vi har en fråga från publiken som jag tror många funderar mycket över, och det är ju liksom att ni har en stark vd och huvudägare, om man säga, ja, i Torsten. Han har ju köpt mycket aktier nu också den senaste tiden. Du nämnde lite grann, men hur viktig är han i liksom New Wave-konstellationen? Nej, men Torsten är ju en viktig person, för han grundade det här bolaget för 40 år sedan och är vår vd och största ägare. Det tror jag alla känner till. Torsten svarar alltid samma sak på den här frågan, så jag kan bara citera honom. Han tycker inte att New Wave är lika beroende av honom längre. Vi finns idag i över 17 länder. Vi har 55 000 handlande kunder. En grej var när Torsten sjösatte det här på 90-talet. Då kände han varenda kund runt i varenda buske här i Sverige. 55 000 kunder känner inte Torsten Jansson. Torsten har då över 70 bolag.
Och skam vore om vi inte var bra nog att driva dem framåt. Så han tycker att den är lite överdriven. Sen så förstår ju vi som, och ni som ser det här, att han är en otroligt viktig stor entreprenör. Men vi är rätt säkra på att det där entreprenörskapet, det har smittat ner av sig neråt. Så det finns många som driver verksamheten framåt. Så inte lika, tror jag, avgörande som kanske vissa tror. Ja. Jag tänker på en sån här, du nämnde det tidigare, att han driver en väldigt decentraliserad... Korrekt. Att du ska driva verksamheten själv. Får du en egen resultaträkning då för Craft? Mm. Eller hur funkar det? Korrekt. Mm. Så du har särskilda mål liksom för din verksamhet? Ja. Sen är de väldigt förknippade med målen som vi har totalt i koncernen. Sen råkar vissa bolag ha större och högre mål. Det är konstigt. Men hur som helst, Torsten är ju fantastisk där. Han är en extremt bra ledare i att delegera och ge ansvar. Och återigen, jag kanske inte tror det när man ser att han är grundaren av bolaget. Men vi har kommit till en nivå där vi gjorde 8,8 miljarder i omsättning. Det vore skam om det bara var en det hängde på. Då tror jag vi andra 2300 har misslyckats. Så att det är ett härligt koncern att jobba för. Jag har varit här i 13 år. Fortfarande lika taggad. Jag tycker det är så otroligt roligt. För att man får också utveckla sig själv och sina egna idéer. Torsten är ju magisk på att yes, bra idé, då kör vi. Korta beslutsvägar. Sen är det ju inte lika kanske byråkratiskt som det finns i andra bolag. Så man ska gilla entreprenörskapet, och gör man det, ja, då kan man vara kvar länge som helst. Mm. Jag tänker, nu är det vid rapport imorgon, så det blir, vi får ju avvakta det när det gäller de stora frågorna. Men din bild av liksom marknaden och efterfrågan i marknaden, jag tänker att det är liksom lite makroekonomiskt inte så roligt. Hur är läget för er egentligen? Torsten säger alltid att han är ju aldrig rädd för det här. Han har varit med så länge så han har sett större saker hända än det här. Så att vi får väl se vad rapporten säger imorgon. Men det är ett annat klimat idag. Det är en annan marknad idag än det var kanske för 3-4 år sedan. Och det vore väl återigen skam om vi inte skulle anpassa oss och även verka i den typen av miljö. Så att när vi vill ta marknadsandel när andra har det tufft. Vi är vid stad och god kassa som vi såg i Q2-rapporten. Så jag tror vi kan verkligen ta steg här. En sista fråga, för sen får vi liksom avrunda här. Men när det gäller, man tänker lite moln, risker, vad är ditt orosmoment just nu? Nej, men orosmomentet är alltid samma sak, och vi säger alltid samma new wave. Vi vill växa fortare. Det finns för mycket vita white spots där ute som vi skulle kunna bli bättre på. Så att vi har en inställning liksom att inte se så mycket faror, och vi ser möjligheter. Så att det är nog, vi får inte gräva ner oss så mycket, utan det finns alltid möjligheter. Nej, det är bara att köra vidare. Exakt. Mm. Det får bli slutord då, Stefan, för vi får gå vidare. Stort tack för att du kom. Stort tack. Mm.